Det som vi tittade på precis, det var ju hur de här olika kanalsystemen är bundna till olika nivåer, och därefter så har de ju också ett offset-värde. De här rören, ventilationskanalerna, de kan justeras. Vi kan ställa in ett eget offset-värde på dem, på en egen nivå. Säg nu så här att alla de här rören här som ligger, när vi klickar på dem, de ligger i olika nivåer. De ligger på plan 2, de ligger på 1 ceiling och så vidare. Jag kanske skulle vilja att alla de här ligger i samma, så jag väljer reference level 1 ceiling. Och då ser vi att då hamnar alla. Vi kan titta på de som ligger under. Verkar som de redan ligger i 1 ceiling. Nej, där var ett och där var ett. De vill vi byta från 2 plan till 1 ceiling. När vi byter plan så flyttar vi inte på någonting. Men vi bara ser till att de lägger sig där. Och det här är väldigt viktigt att sakerna ligger på, bundna till rätt plan. För att när vi sedan skickar över det här till en annan typ av program, till exempel Navisworks som vi ska samordna, då är det väldigt viktigt att rätt sak är bunden till rätt plan. För att annars så kommer de hamna i en kategori som är ett annat plan. Och då kanske vi inte... Det blir inte rätt när vi ska titta på det. För att alla som i det här fallet, alla de här rören vill jag ju att de ska vara bundna till innertaket. Ja. När det gäller att flytta ut de här donen. Så. Vad använder vi för att flytta ut donen? Ja, vi går till system som är här termerna. Och de kommer att hamna antingen på en yta som är föreställd, eller så är det place of work plane. Och mitt work plane, det är ju som jag ställde in tidigare. Mitt work plane är alltså plan 1 ceiling. För att ställa in work plane så kan jag gå till systemsfliken, och så här finns det just set work plane. Och här kan jag välja plan 1 ceiling. Återigen, vi går till våra fasadelevationer för att se. Och här ser vi vad ett ceiling ligger. Vi ser att de här donen är bundna till den. Så i 3D-vyn, och inställningen är individuell för varje vy, så går vi till Set Work Plane. Och här kan vi bestämma på vilken höjd de olika sakerna ska hamna. Jag väljer ett ceiling. Då kommer de att lägga sig där. Det är bra. Om jag tänker sig att vi skulle ha ett innertak istället. Och lägga dem här. Ja, för att det gillar de ju också att hamna på innertak. Då kan jag gå till arkitekturpliken. Och här kan jag faktiskt möjlighet att rita mitt eget innertak. Väljer jag ceiling. Så kan jag bara rita. Det här innertaket. Och på vilket plan kommer det hamna då? Jo, det kommer också att hamna på ett ceiling. Så. Och det ska ju vara... Det är svårt att komma åt det här, eftersom den här vyn inte skapar så man ska kunna redigera de objekten. Därför får jag gå till 3D-vyn. Och hitta det här. Här ligger mitt innertak. Och här kan jag också byta höjd på det. Så. Det här innertaket som jag har här, det kan också användas för att placera ut don med mera. Och... Om jag väljer systems, här terminal, och placerar det här på, så kommer det hamna här. Här kan vi se att det här innertaket, vi har färdiga rutor, precis som taket i det här klassrummet, där vi kan placera in den här, och den ersätter en sån här ruta. Så kan vi se. Vad är bäst då? Jag tycker alltid att det är bäst att placera ut don på ett plan. Och det, då menar jag till exempel det här ceiling plan. För att om vi vill flytta på grejerna så är det mycket enklare. Om jag går till fasad elevation. Då ser vi ju den som är för ventilationen då. Om jag till exempel bestämmer mig för att flytta på de här två. Ja, och så flyttar jag på dem. Med biltangenterna. Då ser vi att då följer ju
allting med. Väldigt fint här. Det kan bråka lite när jag gör det, men enda anledningen till att det gör det är att de här avstånden blir för små. Jag flyttar igen, ser vad som händer. Jag ser att det börjar fattas små bitar här. Så därför kan det bråka lite grann. Men ritar man rätt så är det väldigt användbart här. Ja. Du ser här, jag har lagt det på plan 1 ceiling där. Och jajamän, det har jag där, ja. Men den skulle lika gärna kunna vara bunden till plan 2. Men plan 1 ceiling är ju just ett undertak. Så att jag vill ju gärna använda det. Jag bestämmer för att använda det. Ja, det gör de ju. De ligger ju något ovanför. Går vi tillbaka till den här byn här så ser vi att här är ju innertaket. Det är ju här som taket i huset kommer att vara. Och rören måste ju på något sätt ligga ovanför dem. Jajamän. Ja. Så vad man skulle kunna säga här är att de här... Där ser jag, de har hoppat isär lite bara för att de inte har fått rätt referenser. Men är man noga med att göra rätt inställningar så kommer de att hänga ihop väldigt bra. Och här tänker vi oss att här, det här plan 2 som jag har markerat nu här, den är lång, det är ju golvet och plan 1 ceiling, det är undertaket. Så däremellan har vi plats för våra installationer. Och då är det möjligt att vi behöver öka det här avståndet så att det får plats ordentligt. Jag får backa lite till sinan det här. Så. Då ser vi att allting som följer när jag flyttar plan 2 här, allting som är bundet till det kommer att följa. Nu tittar vi 3D. Så är det ju väldigt smart då att man ser till att binda alla de här sakerna till ceilingplan. Då följer de här donen. Och det är också att dra i komponenterna. Till exempel om jag vill flytta på det här donet. Så att då kommer alla de här rören att anpassa sig. De blir så långa eller så korta som de behöver vara. För att vi ska kunna dra det så som vi vill ha det.